Jag var i... Oj, hur kan jag säga? Jag var i Lycksele i helgen. Och då köpte jag världens finaste skor. Som jag tror jag ska ha på skoavslutningen. Det kostade 40 kronor och jag är så nöjd med dem. Så stark. Ja, det är de här skorna. Som jag är på mig nu. Oj, vad fint de ser ut. Men så. Och jag tycker att de är... Bam, så glittriga och fina. Så. Så sjukt fina tycker jag. Riktigt nöjd med dem. Nu ser jag. Det är liksom 40 kronor. Och jag var tvungen att ha dem. Det var en storlek för liten. Men jag kan fortfarande. Jag kan ha dem ändå. Vi får kolla på dem. Oj, vilken elektronik. Men det var trevligt i Lycksele. För om jag kan kolla. Så, det är trevligt i Lycksele tycker jag. Vi handlade massor. Så, men de här är jag riktigt nöjd med. Kolla bara. Liksom, bam. Ja. Nöjd med dem i alla fall. Ja. Så, kolla vilka snygga naglar jag har. Som jag har gjort. Stopp dem. Nej, men tillbaka till skorna. Riktigt fina skor. Jo, jag vill bara säga det. Ha det gött. Föx.